inte vad det beror på, men det kan bero på att tunnelbanan går under jorden och att folk inte tittar på varandra på tunnelbanan, men det gör man på spårvagnar. Så vi är väldigt besläktade. En del vågar titta på varandra. Jag vet inte om jag gör det, fast... Nåväl, den här låten handlar om en väldigt god vän som står här på scenen. Och Hurricane Gilbert. Jag kanske gled emellan. Har någon sett till Hurricane? Jag vill känna pulsen från stan igen.